Vilken skräll ni ställer till med, Marcus. Vad säger du? Nej, det tycker jag inte. Nej, det är klart du inte tycker. Nej, vad har vi missat då? Nej, men hon var dålig senast. Hon var högbrunstig och kunde inte alls vara som hon skulle vara den dagen. Men hon var jättebra när hon vann gången innan och nu ryckte vi skorna första gången. Och jag har varnat för henne för jag tycker hon är... Det är en bra häst för klassen. Det har varit lite strul och så, men nu är hon på gång. Mm. Och någon som vi vet är bra för klassen är Stolde Show också. Jag pratade med Rickard Skoglund förut. Han sa att vi tänker lite framåt. Håller du med där? Ja, men jag tyckte att både Kailua Book och Appreciated var bättre chanser idag än Stolde Show. Mm. Alltså, vi har en långsiktig plan och vi ska ha ett lopp i kroppen. Han känns bra, men det är ingen maxat på något sätt på honom idag. Nej. Det verkar som att de andra har gjort, så att, vi ligger lågt. Gör det. Grattis till det här. Ja, tack.